Det høres en susning som fordumningen, en pindsvind går fram över jorden. Se, brudgummen kommer och salig är den som hör och ger akt på de orden och håller sin lampa i ordning. Giv akt du Guds folk och nu kom till förstånd när kraften från Herren utsändes. Ty denna förut som du håller ej stånd. Betänk hur i Guds ord förvändes. Nu avfallets dag är för handen. Vi hör nu om onde från kust och till kust, att Herren nu syndare väcker. Att Israel dråker till Kanan med lust och fridsrikets morgon snart bräcker. Profetordet bliver stadfästa och tungotal höres nu åter på jord. Man talar för Herren alena. Och även i detta uppfylles Guds ord, fast många dem vilja förmena. De ser ej att aken är nära. Ett särlar infaller och Herren vår Gud sitt verk upp på jorden förnyar. Nu Jesus bereder sin väntande brud för mötet på himmelens öar. Se, är du väl med i den skål?